East Coast. Känns som man, Simon här och välkomna till ett litet, inte Skyblock, jag tänkte säga Skyblock, men det är Survival på X-Play-avsnitt, yay! Oh my god, så länge sedan där var vi var inne på X-Play och körde Survival, jag tror att det är två månader sedan. I alla fall, välkomna till ett avsnitt, och just man kan inte äta här, den buggen är fortfarande inte fixad, jag tror inte det kommer fixas för jag vet inte riktigt vad det är. Men i alla fall, med massa djungelträgrejer och jag hade faktiskt tänkt att köra, jag brukar köra Skyblock, men jag kände verkligen för att spela ett Survival idag. Bara för att det var så länge sedan. Så ska vi se om vi kan bygga lite mer på träkojen för att få lite mysigare, se om vi kan fixa shoppen och ja, jag bara prata lite om hur livet är. Nej men typ, började snart gymnasiet och hade en liten stream idag faktiskt. Så jag ska berätta för det, för er som missade så streamade jag lite CS, lite speedrunners och lite annat. Och det gick inte så där jättebra på CS för mig. Vi körde med väldigt högrankade. Och jag är då MGE. Men eller, ja. Jag är MG, fast egentligen så är jag lite boostad. Eller lite grann. Men ja, i alla fall, skit i det. Jag hade tänkt att då göra lite mysigare där uppe med lite fences. Fast fences är ju samma oavsett vilken log man gör av. Som ni ser här så är det samma. Det är likadant som jag hade tagit det vanliga log. Så det spelar ingen roll. Vi behöver inte slösa våra djungelplankor eftersom vi har så grymt mycket vanligt ekträ. Jag vet inte riktigt. Kommer inte ihåg att vi fick så här mycket. Men det var sjukt mycket. Dirten kan vi slänga av för den vill vi inte ha. Vi ska behöva göra lite fler chest. Var en chest vi kan sätta ut på. Right down. Så ska vi ha en liten dirtkista. Det brukar jag alltid ha i alla hus jag har. För de fångar upp dirten. Eller de fångar inte upp den. Men man bara slänger i dirten där så slipper man ha dirt överallt som här och hur mycket som helst. Och yes. Vi gör om lite trä här till två chests. Perfekt. Och så kan vi slänga ett 20 cane som var. Alright. Ska vi ha en här? Det är jävligt trångt. Men där kan vi inte ha. Ja, vi får ha den här. Vår lilla dirtkista. Right, dirt. Så. Den med. Alright, jag tror det var allting. Så nu har vi mer inventory och vi kan lägga in lite annat random shit här. De ska vi dock ha. Så där blev jag med dem. Mat behöver vi inte, vi har redan. Staket, varför slänga in staketet hela tiden? Det är vanligt att man inte vill ha staket. Men nu vill vi faktiskt ha staket. Jäkla hoppers jag hade. Tänk att göra en sorteringsmaskin på X-Play. Hur fan, vad fett det hade varit. Sortera grejer utan att behöva göra det själv. Som jag har på X-Force, bygga en sån. Jag har dock laggat rätt så mycket med tanke på hur många hoppers och sånt där. Men det hade verkligen varit fett. Right, så. 50 fences, jag har ingen aning om det räcker. Men det är bara så man inte ramlar ner när man är uppe i kojen. Det är så jävligt fyrkantig ut och. Men ja, det löser sig. Så vi ska se om vi kan ha lite möbler. Jag glömde att skriva när jag spelade in nu. Jag tror det var runt 0.29 eller någonting. Så jag spelar in kanske 2-3 minuter. Vi får se, det spelar inte så stor roll. Alright, sådär. Så ja, det var kul att streama lite. Dock är det väldigt ansträngande för man måste vara underhållande hela tiden. Och ja, vi borde ha lite Minecraft-streams igen. För det var två fences, dang it. Lite Minecraft-streams där vi bara kör Minecraft. För det var länge sedan vi gjorde det. Typ, varför kan man egentligen köra på en stream? Bygga grejer och sånt. Det var ett tag sedan. Ja, vi tar trä härifrån. Right, så. Så jag har fått min nya mikrofon nu också. Den är inte med i denna videon eftersom den ligger hos min pappa och hos min mamma nu. Men förhoppningsvis, oj, det är ju inte så man gör. Förhoppningsvis kommer det vara mycket bättre ljud i mina videos. Eller inte mycket bättre, det kommer inte vara så jättestor skillnad. Men det är mest för att det är kul att hålla på med ljudgrejer och sånt. Så vi får se hur det blir. Hoppas man märker lite skillnad i alla fall. Och sen så hoppas jag verkligen att de har just en undersökning där jag bor hos min pappa då. För det är min pappa jag behöver det här bra internetet till. Men hos min mamma har jag redan helt okej. Men jag hoppas verkligen att det går igenom så att vi får fiber där det hade. Vad mitt liv liksom hade förbättrats på en dag. Jag vill ha den här kistan rakt fram. Det är fett störande och nej. Så. Bara att få det beskedet att man ska få fiber i sitt hus. Alltså, tänk den känslan. Låter väldigt nördigt nu men det är verkligen. Alltså det hade betytt sjukt mycket. Liksom tänk alla möjligheter jag hade haft att kunna hosta server hemma,
kunnat streama 24-7 streams och full HD. Alltså det, jag hade börjat streama, så jag säger det. Jag hade börjat streama mycket, mycket mer. Så när jag får fiber och om jag inte streamar, bara länka den här videon, så lovar jag att jag ska börja streama mer. All right, men vi har det ganska mysigt där uppe nu, så vi hade kunnat fixa typ en fåtölj eller någonting där uppe. Så vi tar med oss lite trä. Så gör vi lite stairs. Gör den så. Så där. Så. Right där. Och när man streamar, det som är så speciellt med streaming jämfört med YouTube är att alltså man kan prata mer på ett helt annat sätt. Liksom chatten i live time. Så om jag säger någonting kan ni svara på det. Och så vidare. Så här kan man ha en liten fåtölj. Fast det kan inte vara så skönt att... Vänta, jag vet vad vi gör. Vi har samma solstolar som jag brukade göra en gång i tiden. Så se, vi ska bara tänka här. Om vi har dem här blir det ju inte speciellt... Oj. Har vi dem här blir det inte speciellt snyggt bara så. Ser inte speciellt bra ut. Vi borde ha skyltar också. Men skyltarna kommer vara i det vanliga trädet. Vilket kommer förstöra. Och så skulle vi ha ett bord med. Egentligen borde vi ha möblerna i vanligt trä så man ser att de sticker ut lite. För om det är sånt här så ser det väldigt ser det ut väldigt mycket som träet själv. Det kanske inte är det snyggaste. Så vi tar vanliga logs här. All right. Alltså ska vi ha lite mer fences och pressure plates. Och ja, men detta är inte vanliga logs. Det är de vanliga logsen. Sådär. Alright, lite pressure plates till bordet. Vi har lite större, vi har ett 3x2 bord, så. Och så tar vi lite fler stairs, för stairs är alltid bra att ha. Där. Alright. Men nu glömde jag att göra, så. Vi behöver två till. Sådär. Jag borde nästan göra ett crafting table här uppe, så slipper man springa ner och upp hela tiden. Men ja, resursvallen, jag kommer fixa explainat och fixa resursvallen och sånt, för jag sa att den hade inte resetats på ett tag. Alltså det känns jävligt konstigt med den att den kommer upp här. Ärligt talat, men vad ska vi säga att vi har vårt lilla kaffebord här? Så där. Vänta, ska vi ha så mycket? Oj, så. Där. Oj, vi fått. Fattas två stycken, men det är lätt att fixa. Bara göra så, så och så. Right. Ska vi ha ett så man kan ha fötterna på någonting. Ja, det blir bra. Så där, det är faktiskt rätt så mysigt här uppe nu. Så kan man komma här och fika lite, sitta och prata om livet och bara chilla. Så jag orkar inte gå ner, så nu äntligen tar jag tid för mig att göra ett crafting table. Det var verkligen på tiden, måste jag säga. Right, så. Och man får tre stycken. Men vi behöver ändå en till, så det är lite lönlöst det där. Oj, vad gör jag? Jag är trött, jag märkte det. Så, det där borde räcka. Oj, kär, tur att det var wines. Man kan alltid skriva saker på dem också, men jag tror inte jag gör det. Ser det bra ut om man sätter här bak? Jag har aldrig gjort det innan, fast det ser faktiskt helt okej ut. Här fram då. Nej, då ser det ut som att benen blir kapade, så det är kanske inte det bästa. Oj, shit, nu förstörde jag den. OP-pick, eller OP-ax. Nej, vi behöver inte ha bak. Jag tror den klarar sig utan. Så vi sätter här. Och där. Awesome. Här hade vi också kunnat ha. Nej. Så ska vi ha ett till bord på andra sidan, så man har lite utsikt över där med. Det hade vi kunnat ta. Så vi gör så här att vi har satt en... Nej, den satt så va? Med ett block här. Yes, då gör vi det. Vi gör bara lite trä. Vi kommer alltid behöva trä. Det spelar ingen roll. Så där. Och så gör vi fences. Min näsa kliar lite. Oj då. Oj, men varför gör... Oh my god. Så, det var länge sedan man spelade Minecraft. Jag känner det. Och lite stairs hade vi redan, fast den
Det är sådana här vi behöver 8 stycken av. 8. Sådär. Tror det här borde räcka. Vänta, vi behöver 2 signs till så. Sådär. All right. Bord. Bam, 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 bam. Pressure plate. Dan, dan, dan. Oj, så fint. Det blir fett mysigt ändå här uppe. Sen så kan man sitta här och chilla. Typ här. Fett mysigt. Oj. Sådär. Det blev nice. Det är lite konstigt att om man går på bordet klickar det. Men så får det vara. Det händer väl inte om man går själv uppe på bordet. Nej, det är bara om man typ hoppar ner här i kanten. All right. Fett mysigt. Vi kan ta bort det här. Så en väldigt liten detalj som ändå gör det hela så mycket mysigare. Tänker jag ha, alltså IRL, tänker liksom sitta i en träkoja och ta en typ kaffe här eller äta en glass. Det hade varit asmysigt. Hade varit någonting jag hade velat göra. Okej, shoppen. Vi har inte så mycket resurser att fylla på med faktiskt. Vi kan alltid gå och tömma farmen lite snabbt här. Det gör vi ibland. Inte speciellt ofta, men man tjänar lite pengar på det. Jag har nästan 70,000 i, vilket jag tror det är ganska mycket pengar på XP. Och ändå riktigt, vi kan se vad det ligger på här. Jävla 3 miljoner, herregud. Det var sjukt med stålar. Det är asjobbigt att man inte kan äta här, så måste man gå till mainvärlden. Men ja. XP lever kvar sitt gamla vanliga liv. Jag har kört väldigt mycket CS nu, alltså det är... Fortfarande har jag dock inte blivit speciellt bra. Det är jävligt tråkigt, för när jag streamar så är det många som säger att jag är asdålig på spelet. Jag vet att jag inte är bra, men det är inte så kul att höra det liksom. Jag blir inte bättre för att folk säger det. Bara så ni vet. Men ja, det lär väl gå till slut. Till slut har jag övat mycket och... Ja, det var väl som en Minecraft med. I början var jag riktigt... isel på Minecraft, eller riktigt isel vet jag inte. Men ja, alla spel tar tid att lära sig. Vissa går snabbare än andra. Minecraft, jag fattar egentligen inte varför jag har blivit stor på Minecraft. Jag kan inget speciellt, alltså jag kan det andra. Alla andra kan, oj jäklar. Alla andra kan, men jag fattar inte ens varför jag har 40,000 på YouTube. Det, för mig är det bara konstigt. Jag är jävligt glad över det dock, men ja, det är kul. Åh. Jag hade en sån, heter det? Silk Touch hade jag på pickaxen, så den ska vi inte ta med. All right, vi säljer väl meloner också i shoppen, hoppas jag. Sugarcanes, det är så jäkla gött att skörda. Bara ta ner detta. Oh my god, så gött. För då slipper man replanta, man slipper allting. Jäkla mycket farms, jag har nästan glömt hur mycket farms vi hade här, men det är nice. Det är väldigt söt mark jag har. Liten, men det får vara någon plats allting här. Och... ja, jag är faktiskt väldigt nöjd med den. Jag vet inte riktigt varför jag har det här hålet och det är ganska onödigt. Vad är det där? Åh, oh, jäklar. Det var vines. All right. Ska vi täcka för med någonting där som inte ramlar ner? Sånt där svart glas. Och där saknas ett. Det här har jag inte sett. Ja, vi kan lägga in grejer i shoppen. Sugarcane, ska vi se om det finns plats för det. Melon. Där. Kål. Could be stone. Flint. Carrot. Brown eye. Ink sack. Det finns inget för sugarcane. All right. 64. Eller vi tar 10 sugarcane för 10 kronor. Så är det en per sugarcane. Sugarcane. Nej, vad heter det? Sugarcanes. Sugarcanes. 10. By 10. Ja, fasen. 338. 338. Oj, nu skriver någon på Steam. Förlåt för det. Där. Så. Jag tror inte ni kan komma upp här dock, men det är lugnt. Det fixar vi. Ja, det var nog allt som skulle replantas. Vi kan ta dessa också.
Bara för att liksom... Åh jäkla vad snabb pickaxen är, jag skämtar inte. Helt sjukt. Okej, okay, ja. Jag vågar inte ens titta. Åh jäkla, kolla. Kommer ta sönder huset med. Rädd för. Jäkla vilken uppe pickax. Sådär ja, nice. Tar jag och replantar dessa. Så. Så när de har växt så har vi en ny form igen. Men ja, jag tror inte det finns jävla mycket mer att göra i detta avsnittet alldeles talat. Utan kom med era idéer vad ni vill se på Survival Pexplay. Alltså jag tycker nästan att denna serien är ganska så klar. För vi har byggt ett stort hus och en grej här. En mysig koja, massa farms, en shop. Shoppen är dock inte helt klar här uppe men... Vad är det mer ni vill se liksom? Jag har gjort en liten automatisk eller kaktusfarm också i förra avsnittet eller när det var. Så jag vet faktiskt inte, jag börjar få slut på lite idéer nu vad vi ska göra här. Så vill ni se mer avsnitt så liksom kommentera vad ni vill se. Övervåningen är lite tom faktiskt, den har vi kunnat inreda lite. Och vi hade kunnat fixa lite mörkt glas vid hålet så folk inte ramlar ner. Där hade vi lite glas. Och dock inte speciellt mycket, men det räcker nog en liten bit. Jag tror inte det räcker alls mycket faktiskt. Kanske. Vi får se. Sådär. Det ser asfett ut, kolla. Det ser ascoolt ut. Vi borde få bort vinesen dock. Om vi tar water borde det vara ganska enkelt. Ska se om vi har någon water bucket. Yes. Vi ska se om vi har någon. Yes, då har vi. Har vi något glas? Glas, en limegrönt glas. Där hade vi glas. Glas. Så hur var det nu igen? Jag har helt glömt hur det var. Oh my god. Jag tror att det var så. Eller tvärtom. Att det är den i mitten och sen runt. Nej, det, jag har faktiskt glömt. Jag kollar upp det till nästa avsnitt i alla fall. Så ja. Vi kan sätta ut vattnet också. Så till nästa avsnitt så fixar jag så jag vet hur man gör svart glas igen. Den där borde ta bort rinsen när den har åkt ner. Eller sitter den bredvid med. Just det gör det. Och se om vi kan komma åt det här blocket med. Där. Så nu borde den i alla fall vara borta. I alla fall hoppas ni har gillat videon. Har ni gillat videon så gillar vi den. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Här är massa grejer. Hjälp, hjälp, hjälp. Exi-musik gick så... Wow, spam. Ja, kolla sen. Ha det bra så ses vi i nästa video. Och så ses vi imorgon. Vi ska se om jag kan göra en setup-video hos min mamma om ni ville se det. För det var en hel del som ville se det. Det är inget speciellt med min setup här. Det är en vanlig typ setup vem som helst har. Så det är ingen sån OP. Men ja, jag gör den ändå. För ni ville verkligen se det så jag gör allting. Ja, hoppas ni har gillat videon. Ha det bra och hej då. Gilla videon.